Vad spelar du för något, Moraxes? Jag köper Toxic ändå. Jag köper en ny buildbåt. Vad tycker du om den här bilden? Nice bild. Ska du lägga Q på första varje? Alltså level 1 Shellshock Q är fan mycket bra. Ja, det är ok. Det är väl typ 100 för 60 miljoner. Stor jävla coverage. Oh. Det är att jag köper egentligen bara här shit som kan hugga. Måste jag ha hatchet om man ska slå på creeps? Det hjälper. Nej, måste. 40 OP. Dubbla, eller om det är 50% mer damage på creeps. Fan, pretty good. Jag är Livkova på laget igen. Vem var det han var? Jävlar, kolla fackel. Reefer. Ah, vi har deras pebbles. Nice. Som på tårt. Mm. Ja, vilket bra item man köper i mid mot den val. Creeps are about to score you fucking ate you! Jag vet faktiskt inte. För det enda jag kan tänka är plus kanske. Om man får Shardis av Soul Reaper mana grejen. Då kan jag säga att det är okej. Ja, men hur svårt är det då att gå utanför och en och lägga den? Inte värst. Nej, precis. Hej, jag är en snäcka. Nej, jag är en badboll. Badingman. Fan, spelar du Moraxes för? Du körde den där, det Soul Reaper Ralen, ja, det är en bra. Jag vet inte. Mycket sustain och djurighet. Jag kan inte göra så mycket. Hur sönder då? Jag vet inte, vi kan slå sönder dem. Du hade inte level 2. Nej, jag vet. Jag går och köpa en full. Come on. Vad vill den här killen? De tappar den hela vägen. Det är lika fucking klart. Den min hora. Usch, min SK är senast i världen. Oh, det var ju sånt som man hittade för mig. Men helvete, din ryssa jävel och käften. Så tack, jag är inte stilla. Men det ser ut som en jävla malliken skinn. Kan vi åka på tårt? Eller på den där sopan? Nej, det är jag drar en båten. Jag var 4 mana ifrån, jag tror. Jag suger. Fan vad jag suger båten! Varför drar jag en båten? Fråga mig, snälla. Fråga mig. Vad gör du i en båten? Ja, för jag fucking ville. Nej, det här är tactical. Jag vill jobba slå alla XP för mig själv. Jag vill bara slå pengar eller lite. Jag behöver mycket XP på den där. Jag behöver en fitta. Kan Soul Reaper visa. Jag åker direkt.
åsikt än snacka. Mitt bajs, soporer. Snälla någon. Wee mom look I'm sad. Wee please notice me, mom I am sad. Wee I pick a useless ear and then I feed. Wee Yes, leave! Tack! Jag kan snacka. Jag ska spela Mage Bane. Om jag inte blir babysitter och får freeforma, då kommer jag lämna. Men inte förrän jag först har suttit i Allchat i 1,5 minut och gråtit och hoppas att mamma ska trösta mig. Mamma, jag får inte stå freeforma på min shortlane. Jag gör det hela tiden. Go! Där kanske en pulla. Kree eller träd har respawnat. Vad är pulla? Nej. Jag kan snacka från fog. Ja, ja. Ja, vi tappade massa. Ja, det är fortfarande creeps i Tau. Men han tappar ännu mer än vad vi tappar, så det gör inte så mycket om jag ska vara helt ärlig. Ja, det går bra. Så. Nu tror jag kan kasta ut mig tillbaka på lanen. Hej! Här är han. Jag kanske kan hitta honom. Det är inte så jävla snabbt att pusha med autoattacken med Noctis. Jag minns inte om han hade auran. Eller så kanske han är proffs och stänger av den. Har varit och scoutat efter en aura. Han kanske inte har den. Han kan ju vara proffs också och bara trycka på knappen. Follow
Nej, jag vet inte. Har de en... Nej, de har inte ens en jungler heller. Words, please. If you want them, you can buy them. Why are you here? Hello? What are you doing here? Why are you here? Ska han ganka en tom lane eller? Ja, 7 sek till snäcka. Använd för att forma creeps. Vad är han för level? Han är 6. Kan han visa sig? Jäggor och puller. Jäggpuller. Skulle haft en fucking bloodchalice för länge sen. Yeah, man måste vara några från de jävla hjältarna alltså. Jep, jep. Han hade inte så kul. Ja, du kan lägga nästa om du vill. Om man vill visa sig igen. Det vill han inte för får han. Kan man ens köpa PK om man har jävla? Kan ju köpa en late PK. Inte direkt man behöver rusha än. Kiss my ass. Jag är lite rädd faktiskt. Jag har 6 sekt, en ny snäcka. 4. 2. Båten. Oh my god, alltså. Han kan jag bli skjut. Jag ville bara lägga kuger out. Ja, jag vet. Jag såg. Ja, den blad. Oh my god. Är det den masken? Nej, han har inga boots. Ja, men han har en R-klickning. Det är allt han behöver göra. Tur att han skulle springa och visa sig i alla fall. Hade min item build inte varit pega i det här gamet så hade det gått så mycket bättre, kan jag säga det. Oh well, sånt som händer I guess. Jag har inte spelat snäckan på jättelänge så det får en ursäkt. Jävlar vad han sidesteppade och grejer. Det gjorde mycket. For him. 3,5 timme till Exile kom. Tog.
blast the bad luck of last year away. Deras Bloodhunter går på naken Sword of the High alltså. Ja, så är det. Jag vet inte att den spelar någon god. Söker efter den stora vinkeln. William sätter upp Glaze. Fan vilken Lenny presence man har när man köper Insta så det här alltså. Och nej, han vill inte hoppa in i den. Vad är tråkigt. Nu kan William vara tagen i prutten. Striders activate. Oh, I'm sorry. Did you want that? I'll get there eventually. I can douse an entire crowd with this baby. Man ska tanka upp eller man ska köra. Hey, kan du TP med? Hit! Kan jag Devon göra någonting? Nice. Jag köpte en fucking shaman sedan jag hoppade in i den där fighten. Helt jävla borken. Men om deras Bloodhunter är lite sur, springer runt med sitt Sword of the Eye och inget annat på EV i typ 4 minuter. Men varför han förlorar sin lane? Har du någon aning? Nej. Jag har ingen aning. Det vann vi. Top creeps, kör. Det är på honom. Giga noobs, so easy win for Shelly. Ja.